Alltså min utveckling kan jag tycka att det är nöjd över. För att om jag skulle tänka hur jag började, alltså hur jag var som en person inom det här yrket. Egentligen jag började jobba som diskare. Men från disken då var jag käkat och hjälpte till. Där började intresse för maten. Ja, det är det som när jag började, då tänkte jag så här att jag vill gärna laga mat. Och då började jag på Krockahöjden, då lagade vi mat till äldreomsorgen. Och då gjorde vi mat till 700 personer, lunch och 700 till middag. Och det kan jag säga att det är där jag utvecklades mest. Bara för att då gjorde man allt från grunden. Men det bästa med att vara kock för måltid är att jag tycker att man kan utvecklas som person. Där kommer jag hålla på med länge. Det blir bra. Nu kör vi.